Right, how lovely. That walk by. Well, head up then. Oh, det är detta. Ja, det var det. Kommer det här ett vindu där, inte så? Ja. Då får du två där koppar. Ja, en granat landar på mig. Riktigt rygg. Du, jag spurde mig så spurde jag mig. Ja, det... Jag blev dräppt ut mot Sjärnom Sol. Nej, jag dräppte två gånger. Jag ska söka kolling, ass. Spörsmål är... Nej, var det tre av det? Det är inte det. Nej, men det får ringa. Jag måste bli med. Jag blir skatt bakgrund. Jag såg för att jag hörde lyder som jag hörde man squad. Jo. Fan. Ah. Vill du se mig? Bra. Vill du se mig? Ah! No. Fuck.